Jag heter William Wittsjö, jobbar på restaurang Etoile här i Stockholm och jag är finalist i årets kock 2022. Jag lagade mycket mat med min mormor när jag var liten och det var det som skapade intresset och jag visste att jag skulle bli kock. Nej, men det bästa med att vara kock är klart att ingen dag är sig lik och att man får laga mat och träffa gäster och det finns så många saker att lära sig hela tiden. Man blir aldrig fullärd. Det är fantastiskt. När man väl får chansen att vara ledig så brukar jag alltid vara ute i naturen. Jag tycker att det är extremt avslappnande att vara på den här tystnaden och bara lugnet. Jag tror att så fort man kommer ut i naturen så släpper man den här stressen. Man har inte att man måste, utan jag vill vara här och nu. Min matfilosofi är att självklart ska vara goffigt, men att det ska finnas en elegans och att man känner att det är bra hantverk bakom det. Det kommer märkas i finalen. Ja, men känslan av att vara i final i år igen är otroligt skön och är extremt taggad. Det har varit mål nu i 7 år att vinna tävlingen. Förra året kunde jag bli den yngsta vinnaren någonsin av årets kock. Nu kan jag bli den bästa, så var beredda. Nu kommer jag.